What's up, homie? What's up, man? Jag tänkte säga det en word. You get pranked, bro. Fuck you. Han kör. Hey, Trevor, nej! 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 Jag hatar dig och dina pojkar. Lägg av. Nej, sluta. Okej. Jag börjar snart. Ja, vad tycker du om dina mattelärare du har i skolan? Mina mattelärare? Ja. De är ganska bra. Vilka har du då? Jag har bara en mattelärare, men ibland så har vi... Det är typ så här, vad tycker du... Hej, vad tycker du om skolan? Fett. Svär? Albin! Fråga så länge. Bilal, hur går det med gaysen? Vad fucking ljuger man, håll käften. Bro, han träffade mig direkt i näsan. Nej, han träffade mig direkt i näsan förra gången. Yes, sådär. Hur mår du? Ja, bra. Jag ska visa dig någon trolleritrick först innan jag börjar. You get pranked! Run. Vad hände? Ursäkta, jag kommer. Alltså, det äckliga ansiktet! Jag ska städa. Okej, Aisha. Okej, sluta då. En gång. Okej, Trafil. Bara en gång, vänta. Den är redan på.